Ja, då är vi tillbaka här igen. Vi befinner oss i byn Trekmin, i hjärtat av Serbien nästan, forna Jugoslavien. Augusti år 2006, det är veckodag fredag den 11 augusti. Klockan är kring 12-snåret och här står jag på i mitten av byn vid på en bro där byns å flyter. Och här i den här ån faktiskt så var jag och mina kompisar när jag var små, 5-6 år, lekte och fiskade. Det var väldigt rent och fint på den tiden som man kan se här. Eller som man kunde se. Nu används det som tyvärr en avskärdesplats för diverse skräp. Lite trist. Avskärdesplats och avlopp. Som det brukar bli när många människor bor på samma ställe. Inte värderar miljön så högt. Kanske kan bli en ändring av det. Ja, just det. Här har vi Mendas tomt. Han gick bort samtidigt som vår farfar. En öde tomt. Och bredvid har vi Zokis tomt. Det är också en öde tomt. Ingen som bor där heller. Jag tänkte vi skulle gå upp till min gamla skola. Där jag gick första klass och se hur det såg ut. Den här vägen var på den tiden inte asfalterad utan det var... Ja, nu hade det regnat så var det lervälling och i natt har det regnat ordentligt. Så det är bra att det asfalteras, slipper man bli så lerig. Så här ser det ut här. Jag har hållit tyst en stund. Nu luktar det stekt paprika här. Här till har vi ån. Ganska mycket vatten. Zao. Zao. Och det här trädet, det gamla trädet minns jag också. Fast det var mycket större när jag var liten. Den har verkligen som en blixt eller någonting liknande slagit ner i det. Det är, vad är det här? Det är kors. Skulle tro att det ligger någon brunn här också. Eller någon, det ligger några betonglock här ovanför. En gammal rum. Zabavo. Od dana niko ne živi tu. Niko ne živi tu. Ne. Niko ne živi. A ti bo što ide? Pa ja sam malo u posjetu za Švedsku. Od Čiču i Strinu. Čiča Vule i... Aha. I Sina Nada. Nema niko tu. A... Čiji je ovaj plac? Vučkov. Vučkov? Vučkov. Aha. Pa nema on decu ili familiju? Ima ti svi nego... I otišli i po gradovi po. A, to. Nema sad niko tu. Ima. Niko ne živi tu sad. Sama se kuća stoji. Ja rekao pa po struju ide nešto. Ne, snimam ovo, da gledaju kasnije. Aha, snimaš, da. Dobro, hvala mu.
Här är någon som har någon maskin igång. Här har vi våran släkt. Där Tidsko bor här. Nummer 51. En ensam gumma som sitter och vilar fötterna. Här var det fint. Det är nästan väststandard på det. Oj, vilket plommonträd. De är fortfarande hårda, sura. Ja, det var skojiga tv-antenner. Ja, här är min gamla skola. Också nödetom tydligen. Här är någon av de som bor här nedanför. Och här är backen som går ovanför skolan. Här pågår frisör, någon som klipper någon. Ja, det var inte mycket kvar av den. Ganska förfallet. Den här skolan används inte numera, man har byggt en ny skola nedanför byn. Sen var de som sa att det här kanske skulle börja användas igen. Här gick jag i första klass, de här fönstren man ser här. Och här är skolfotot taget precis här nedanför, om jag minns rätt. Skolan är tydligen färdigställd 9/11/1964, står det på skylten här. Plats 164. Vågar man gå in här? Ja, vi provar det, får vi se.
Lite synd. Min gamla klassrum. Häråt hör väl lärarna till. Det här kan vara ett ytterligare klassrum. Ja, det här har jag inte varit. Ja, taket håller på att ruttna. Det är ett stort hål i taket. Här bakstidan på skolan, någon som har lite salladsodling, annars är det bara brännässlor. Och här kunde man ju vid barn dricka vatten, tvätta händerna. Här var ju lärarnas lägenhet. Här bodde de. Lärarexpedition. Förråd eller toalett, vad det kan vara här. Alla glas är sönderslagna. Alla elkablar är urrivna. Det här måste ju tagit enorm energi att bygga upp 1964. Synd att det har blivit så här förstört. Har vi balkongen? Här är vi ovanför byn från skolan. Skolans terrass. Och lite längre bort har vi motorvägen. I princip ska man färdas genom Serbien så måste man åka på den motorvägen. Bra. Ja, här när jag står så ser jag att det finns några hus ovanför byn också. Där de hämtar jord ovanför, därifrån de gräver ur för att hämta jord. Det, vad kan det vara för någonting? Det känner inte jag till. Det ska vi utforska senare. Ja, det här är, nu är vi på besök i Gagarins gamla skola. Jag gick första klass här 1969-1970. Och sedan åkte jag med far och mor och Dragan till Sverige. Fick jag lära mig kyrilliska. Det var ju bra. Jag kunde inte ha för haft så mycket användning för det just nu, men kunskap är aldrig, kan man aldrig få för mycket av. Nu går jag ut här. Ska vi. Och gamla utedasset är helt utraderat. Det var en liten betongbyggnad som låg här precis framför. Här var skolgården. Här brukar vi barn leka. Oj.
Här var det verkligen en tjusig utsikt. Här ser man hela, hela dalen. Hoppas inte trampar på någon. Det är ingen som går omkring och bajsar här. Men det är värsta nedskräpningen. Lera. Grannar här innanför bygger till sitt hus. Här bygger man allt eftersom man har råd. Vilket resulterar att saker och ting aldrig blir färdigbyggda. Pengarna tar slut. Och då blir det stopp där. Här är gamla utedasset. Det började väl här. Nu måste jag byta hand, det var väldigt stelt. Här nedanför har vi först nere delen av byn Trekmin och därefter en bit härifrån så tar byn Petrenjevce över. Och där har vi återigen motorvägen. Man kan se lastbilar och bilar färdas. Här nedanför har vi byns transformatorstation där all ström till byn kommer igenom. Och sen har vi grannen här nedanför har åtminstone städat på sin tomt. Vilket jag minns var så gott som skolgården gjorde. Gör nu, för 26 år sedan. Det är någon redig person som bor där. Det här är alltså inspelat i byn Trekmin, hjärtat av Serbien från Jugoslavien. Det är fredag den 11 augusti år 2006. Gagarin som går och traskar runt och utforskar delar av byn Trekmin. Där jag föddes. Anna och Ida ville inte följa med för jag sa att det skulle vara lerigt, men här var inte så farligt. Här är två tanter som sitter och vilar sig. Det vackra träd har hon planterat, luktar, men det luktar skit här. Här var det städat vill jag minnas utanför transformatorstationen. Nu gör det inte längre. Och här nere var det, oj, här var det 20 000 som någon har byggt precis innanför. Det börjar bli hett nu. Mitt på dagen. Tyvärr kan jag inte ha namnen på de här byarna vi ser på andra sidan dalen. Där finns det en stor by. Där borta har vi en by till. Så jag ska knata ovanför byn här en by till. Det här är väl någon typ av, vi hade som skolpark. Så de här träden är planterade här. Någon slags stallar. Folk slänger sitt skräp direkt när de använder typ gamla tomma petflaskor. De här damerna som satt där, de satt väl och vilade fötterna. Det är ganska jobbigt att gå från den här backen. Ganska brant. Här ser det ut här.
Just det, här är en pumpstation för vatten för byn. En av pumpstationerna. Högst upp. Så här ser det härifrån. Jaha, kul. Alltså någon har bosatt sig precis ovanför. Uppe på toppen där ser du. Och nu blickar kameran mot Petrinevce här. Och fjärilar i gräsmattan här på gräset. Vita fjärilar. Små fjärilar. Fortsätter färden uppåt. Här står det på en vid dörren till pumpstationen förbjuden ingång. Det är inte för att man ska gå in och skräpa ner, det är ju dricksvatten här. Förorena. Ja, nu ska jag klättra upp här. Hopps. Här uppe är någon som har bosatt sig också. Titta, sa det att det var någon som inte hade tom någon annanstans. Någon som ville bo lite avsides. Och det är ju skönt det. Så här är bättre vi från över byn. Ja, just det. Coolt. Här har vi längre bort, över, tvärs över slätten, har vi en by till. Nu kommer jag inte ihåg namnet på den, men det är också en grannby. Och längre upp mot berget där så har vi ytterligare en by högre upp. Och sen en bit bort norrut, som jag ser härifrån, så ligger ytterligare en by. Ja, kan vara mellan 5 och 20 kilometer mellan varje by. Just det, här hör man vattnet pola. Det är väl överskottsvatten som rinner ut här. Och här har vi... Vad är det? Det är gula, det är någon slags plommonträd här. Nu börjar det kännas lite svettigt, det är varmt. Ja, det här är en vy över byn Trekbyn. En augusti, en dag i augusti, en vardag, fredagen den 11 augusti år 2006. Över hela slättlandskapet. Och det här är fotat ovanför min gamla skolbyggnad. På pumpstationen. En av byns pumpstationer för vatten. Ja, nu ska jag pausa här, eller stoppa. Jag ska ta några foton med Dragans kamera, den har bättre upplösning när man fotar. Och sen får jag se om jag fortsätter videofilma en stund till, beroende på hur mycket plats det finns på minneskortet. Det är minneskortet vi spelar in på, det är på en gigabyte. Jag inspelar på den här Kodak-kameran, Kodak CX6330.
Klart slut.